Tjena allihopa, välkomna hit till Elitserien CS2 och idag så kommer vi kolla lite på regionserien. Vi kommer kolla på en match i syd, en i öst. Vad jag vet just nu, planen var att vi skulle kolla på E-Town mot Inet Esport, men det är som att E-Town har lämnat VO på den matchen. Så att vi kommer inte att kolla på den. Men utöver det så de matcherna vi kommer kolla på just nu, eller som det ser ut just nu i alla fall, Misfire mot Bailando i syd. Och ja, någon timme senare här så kommer vi kolla på Sju Kanor mot Version GG. Jag borde veta hur namnet uttalas, men jag är tyvärr kass på det, så jag säger version bara. Jag antar att det är korrekt faktiskt. Det blev en spännande match. Version har haft det lite tufft här i säsongen så länge. Men vi får hoppas att de kan vakna den här matchen. Oj, kom det upp reklam här? Det borde ni hört, men det är sånt som händer. Att hitta Getright i chatten. Hype skriver han. Vi ska fixa titeln här. Det ska vi lösa. Sådär, nu har jag alla tiden i alla fall. Men vi väntar på att se om det blir någon match här. Det ser ut som att de flesta har börjat joina server. Några få som inte är inne än. Så det kommer bli match här. Vi tar väl ett kort break bara innan matchen. Och sen hoppar vi rakt in när matchen är igång. We'll be right back.
Vi är igång med första kartan för dagen. Det är mellan Midfire och Bailando. Får se här om det är Bailando eller om det är Midfire som vinner den här knivrundan. Välja vilken sida man börjar på. Det är faktiskt Midfire som vinner. Vi får se, väljer de att spela CT här eller kommer de att spela T? De väljer nog stanna tror jag. Vi får se. Det är inte alltid helt klart. Men ja, exakt, det stämmer. Vi har hoppat över, eller Elitserien har hoppat över till Faceit istället för Esportal. Så att det stämmer, Valmo. Får se om man... Bailando, eller om Midfire kan välja karta snart, eller sida. Kör de random bara, väljer de inte någon? Ja, de bara baitar alltså. Det verkar som faktiskt bytte sig där. Det verkar som Bailando väljer, eller att Midfire väljer att starta som T istället för CT. Känns inte som en jättetypisk grej att göra, men det kan säkert funka. Ska se här, så att jag är redo med alla grejer. Om typ Sun skulle krascha. Ska det upp också kanske. Ibland kraschar servern. Jag på Faceit. Ja, take pause direkt. Det startar bra i alla fall. Nej, vi får se. Jag tror inte det kommer några problem att det är en take pause här. Det är väl något litet problem. Men vi ska se här så att jag får det fixat. Jo, ser det igen. Det var syd, vad det vi var inne på. Där ja. Matcher pågående. Så. Ja, vi bara väntar på att den här matchen ska starta då. Det borde inte vara något problem. Hörs jag okej eller? Vad så gör det. Det är svårt det att veta. Jag hör inte mig själv så jag ska lyssna lite snabbt här. Ja, det verkar okej. Jag kanske behöver flytta micken lite närmare munnen. Men när som helst så ska vi kolla på den här matchen mellan Bailando och Midfire. Och ja, Midfire tror jag är ett nytt lag till syd för den här säsongen. Jag vet att Bailando spelar regionserien förra säsongen, var nära på att kvala sig vidare till elitserien, men man lyckades inte förra säsongen, så jag eller vi får väl se om de tar sig, hoppas jag väl inte, vi hoppas väl på att något lag går vidare, vilket de kommer göra, men vi får se här om det är det laget som kommer gå vidare till elitserien den här säsongen i syd. Just nu så är faktiskt Bailando på andra platsen här i Region Syd. Leo Esport är faktiskt högst upp. Och efter Bailando kommer Exempt. Sen kommer Mahalo. Efter det kommer Midfire. Så Midfire på femte plats. Har spelat. Midfire har spelat 7 matcher, vunnit 3. Bailando har spelat 6 matcher, vunnit 4. Eller man har haft en övertidsvinst här också. Vi är i alla fall igång. Midfire hade vunnit 4. Midfire hade vunnit 4. Vi får se nu då. Bonja ensam kvar mot 3 stycken spelare här i Bailando. Gick väldigt snabbt. Bailando vinner en första runda där. Ja, Midfire har vunnit 4 matcher den här serien och Bailando har vunnit 5 stycken. Så att det kommer nog vara relativt jämn match. Jag tror de här två lagen är på ungefär samma nivå. Så är det väl. Syd känns som en väldigt stärkad grupp om man jämför med de andra
regionerna. Man har Leo Esport, man har Bailando, man har Exempt, Mahalo, Misfire och Blekinge-laget. Så att det är en riktigt stärkad lineup. Utöver det har FaZe Esports och Killbox South. Det är basically de bästa lagen här i regionserien. Sitter här i syd, så att det är en tuff grupp att kvala igenom. Men det kommer i alla fall bli en andra runda till Bailando. Förvånar inte FaZe har vunnit mer än två matcher här. Man har förlorat ett par matcher på övertid. Jag tror att man kanske har lämnat VG efter det. Ja, det har man. Man vann första kartan 13-10. La VO en. Vann, eller förlorade en och sen lämnade VO resten. Okej, okay. Intressant. KS plockar två stycken här i mid. Plockar Bonja och Ilasi. Och tacken ska gå ner här, jag såg inte det. Det var Avoy som plockade honom och han stod väl nere på mid. Observingen är inte alltid min starka sida tyvärr. Men jag hoppas att det är okej ändå. Jag kommer försöka mitt bästa. Lulle. Ensam kvar. Kommer att gå ner också. Det kommer bli en tredje runda till Bailando. Än så länge har de varit väldigt dominanta. Och jag tror att man har dött. Man har bara tappat tre spelare totalt. Och det är Dorp som dött två gånger där. Så att ja. Väldigt tufft än så länge för Misfire. Nu får vi se då vad man kallar Lulle i UG. Försöker plocka Avoy. Avoy får hjälp, men Lulle kan faktiskt plocka KS. Bonja. Ja, man springer på här. Bonja blir rätt träffad. Anbannad blir också träffad. Anbannad kan plocka drop. Men ja, det är fjärde runda till Bailando. Man fortsätter vara relativt dominanta. Och man fick ju faktiskt lite gjort med Vigen för en gångs skull här. Ja, efter den här kommer vi faktiskt kolla på Lerums yngre mot Carte Blanche. Jag vet inte, jag har inte hunnit fixa för det så att, vi får se hur det går. Men ja, det får lösa sig antar jag. I vanliga fall brukar jag ju preppa bilder men det var lite sent så det hann jag inte göra. Så det där blir lite som det blir. På startscreenen då med det. KS. Ja, får inte ner i Lasi. Lulle är på mid. Eller nej, det var unbannad. Varför såg du Lulle? Ah, det måste vara ett bugg. I hooden. Avoy går upp här. Men unbannad kan plocka strax. Det är en 4-2 och för en gångs skull så är Bailando inte superdominanta. Misfire har vaknat nu och nu är bara Blandfärs kvar. I en MV4. Ja, Blandfärs kan plocka i Lassi. Blandfärs flashar ut. Vilka fram här. Men det kommer bli en första runda till Misfire. Här kommer Bailando köpa upp sig. Man har bra med pengar så att det blir ett bra köp för Bailando. Även om Misfire vann den runda. Flasha mid här. Och ni har dock inte pikat där. Men det ser ut som att de kommer röra sig via rampen upp mot A. Lulle ska gå för entry här, men AWP ser ut som. Springer upp Lulle. Blir plockade drop uppe på ticket. Strax. Ja, strax plockar han Bernhard. Jag vet varför det är så här tråkigt. De blir överrättade alltså. Nu ska vi se då.
Bonja plockar KS här på mid och det är en 3 mot 4. Lilasi kommer röra sig mot P-sajten här, det är bara Blandfärs som håller den. Han checkar av, ja, Blandfärs får en träff i benet på Ilasi. Så han blir läggad men hoppar ändå ner i UGR. Jag försöker hitta någon fralla förhoppningsvis. Ilasi, ja titta han var borta, boy. Blandfärs kan blocka attackens. Blandfärs och Staxi låg här. Men Bonja har inte full topi och Ilasi också låg. Ja, man hade behövt nades i det här läget. Man hade en nade. Ilasi spränger faktiskt bort Blandfärs och ner bara Stax och drog upp kvar. Detta kan faktiskt gå för Misfire. Nej, jag skojar bara. Såg inte tiden. Det fanns ingen tid kvar. Bara därför man sprang undan. Nej, det skulle jag haft koll på. Men ibland missar man saker. Ja, knäppt. Jag inte såg att det var så lite tid kvar. Tänkte man skulle hinna rotera till A, men det fanns absolut ingen tid för det. Ja, man wider ut mid. OS håller connector, det är två små connector, Bonja plockar upp båda två, jag kommer pressa upp. Ja. Då ser jag droop uppe på ticket, kommer jag att plocka Lulle. Jag vet inte varför den, ja den buggar lite med mig. Droop på site, plockar tackens, unbannad, plockar droop. Och det är en MVN. Blandfärs kommer att Blandfärs kommer försöka gå för en retaken tror jag. Inte värt för honom att spara det här läget. Ilasi vet nu vad Blandfärs är. Frågan är, kommer Blandfärs veta det? Kommer han checka sandwich? Jag tror inte det. Eller jo, kanske han gör faktiskt. Han lägger noscopen och plockar Ilasi. Det kommer bli en sjätte runda här för Bailando. Det ser ut som att det är 0 FPS när jag gör så här, men det är för jag lägger in performance mode OB så att vi kan få lite bättre framerate i allmänhet. Den är tyvärr inte det starkaste den här datorn också. Vilket är galet tråkigt. Ja, Lulle plockar KS. Droop gör den. Eller plockar den för alla. Ilasi kan blocka droop. Vilken nade ändå. Ilasi med 4 AP. Stax kom försöka överleva, men det går inte. Det kommer bli en andra runda till Misfire. Klart det kunde byta i en annan position, men det var svårt att se var frallorna skulle komma ifrån. Ja, nu får vi se då. Ja, Lulle kommer att gå ner här. Man tappar hans AVP. Och det är en rejäl fördel där för Bailando då Misfire inte längre har sin AVP i laget. Och det var ju någon typ av force härifrån Bailando. Eller ja, halvköp blir det ju. Inte force. Man sparade ju faktiskt en hel del pengar. Alla förutom Stax. Så Misfire bara vänta på att folk ska pusha här i Bailando. Men det väljer man inte att göra. Man väljer att vänta en stund. Stax borde inte ta skadan där heller.
kommer han få flera stycken tror jag. Dags för en. Men missfärg kommer röra sig in mot site. På site sitter KS. Kan han få en kill möjligtvis. Hans position är inte optimal här dock. Han får attackens dock. Nu kommer gå ner och vill Lassi. Och det är en 3-2. Ja, titta, bland försblockar Lassi också. Bara han bärnar kvar. Kommer att gå ner. Det blir 7:e runda här till Bailando som har varit väldigt starka än så länge på sitt sida. Tackar för att röra sig upp mot slutet av UG här. Bonja plockar strax fördel för Misfire. Avoy plockar attackens. KS hittar en i window och kommer backa undan igen. 4-4. Elassi plockar och drop på A-sajten. Han kommer pressa sig framåt. I CT sitter KS. Avoy plockar faktiskt anbärnad och det är en 3-3. KS sitter där och väntar bara på att Ilas ska pika. Det gör han inte. Avoy borde ha en gradsfralla här om inte han går rakt in i sikte. Bonja är trots allt väldigt låg. Men han poppar faktiskt rakt in i Bonjas sikte. Bonja har ju perfekt crosshair placement i det läget. Och ja, då finns inte så mycket han kan hitta på. Ibland förtjänar han kvar nummer 3. Från en 3v3 till en 1v3. Ja, inte helt godkänt härifrån Bailando. Det är bara för Blandfors att spara. Tre runder här till Misfire och Blandfors kan spara en AWP. Sju tre då. Börjar närma sig andra halvan här. Bara två stycken runder kvar. Och om man går upp till en femte här för Misfire så har det ju dem en god chans nästa halva. Om inte Misfire plockar de här två så blir det betydligt mycket jobbigare för Misfire att vinna den här kartan i alla fall. Avoy plockar Lulle men blir tradad av Tackens. Jorp plockar den. Men det är 3-3. Elassi plockar KS och nu är det bara Blandfors kvar i en MV3 ännu en gång. Ja, ser tufft ut här för Blandfors. Blir lite träffad från A-sajten. Har bara 44 AP. Och det kommer troligtvis bli en fjärde runda här till Misfire. Nu får vi se då. Vad kan Blandfors hitta på här? Bomben har plantats. Det är bara för honom att spara. Men nej, Blandfors missar. Jag ska se så att allting funkar som det ska. Oj. Så banners allting rör på sig. Är den buggad? Ja, den buggar ur. Typiskt. Den behöver fixa det nu dock.
Något frustrerande kan man ju säga när den buggar när man byter. Försöker tänka på det så mycket som möjligt, men det är inte lätt att hålla koll på det hela tiden. Stax lockar unbannad. Voj. Sitter där själv på B-sajten, men man får rotation med sina teammates. Bonia kan plocka KS, men Avoy kan trada. Och det är en 4-3. Planfärs mot A-sajten här. Milasi sitter här och försöker stoppa honom från att springa fram. Planfärs springer rakt in i den här naden. Det var inte helt rätt placerat av springning, men ja. Drop kommer nog gå ner här. Ja, han går ner attackens. 3-3. Ilasi plockar den. 2-3 nu då. Ser ut som att det kommer bli en femte runda här för Misfire. Han var ju ensam kvar i en MV2. Oj, han får bort Ilasi. Detta kan faktiskt gå för Bailando. Bara Avoy kan spela korrekt här. Och nej, han släpper. Och nu vet han vad han är. Det är bara springa. Lägger löpet. Har Avoy kit? Nej, han har inget kit. Måste fejka det. Åh! Han hinner nog! Ja, jag vet inte. Jag är inte säker alltså. Där kan gå dock. Nej, det gör det inte. Ah, den var riktigt close. Red close. Jag trodde han skulle ta den, men nej, tyvärr inte. Det var jag som hörde fel på ljudet alltså. Jag blev lite osäker. Ja, men bra halva. Absolut bra halva ifrån båda lagen. Bailando hade en väldigt bra start här. Man, jag kan inte kolla tab. Det var ju dumt. Vad fick de? Jag tror de vann, vann en hel del raka alltså. 4 raka eller något. Men Misfire vaknade verkligen upp sen. Men det får vi se då. När Bailando spelar som terrorister. Man måste steppa väldigt långt fram här i apartments. Det känns ju som att de hörde det där. Det där var en riktig skitsmoke. Jag vet inte riktigt vad den skulle vara bra för att lägga den där. Jag tänkte att de skulle slänga upp den på korta, men uppenbarligen så slängde de ner den på marken istället för mot korta. Om man slänger den rätt där så är den ju väldigt effektiv då den blockerar av kortas syn, men ja, om den landar där på marken så blir det ju bara lättare för spelarna i Misfire att se spelarna. Det blir lättare att träffa på dem, men jag vet inte. Kolla här, Blandfors kommer att gå mot B nu. Man kommer kunna planta och man vet faktiskt vad. Ja, man vet vad båda spelarna är, tror jag. Så detta bör bli en runda till Bailando, tycker man ju. Bomben kommer att planteras. Och Avoy är på kort där, så att han vet var de kommer komma ifrån ungefär i alla fall. Jag märker att de kom från mid och det gör ingen, så att det är kitchen och apartment som gäller. Ja, snyggt skott från Blandfärs, blockar unbannad. Och nu får vi se då. Bara attackens kvar. Kommer att gå ner och det blir en 8-runda till Bailando. Nu får vi se då. KS wide fram först här. Träffar lite på Lulle genom smoken. Ja, KS får en kill på en bannad här. På korta. Man börjar springa kort.
Avoy blockar attacken. Goet blockar en till. Ja, titta. Och det är en flawless runda härifrån Bailando. Man tappar inte någon av sina spelare. Och ja, 9 runder till Bailando. Här kommer Missfire kunna köpa upp sig. Så att de kommer att ha bättre köp här, men Bailando kommer spara en hel del pengar och helt enkelt kan köpa nästa runda även om de skulle tappa den här. KS får fakt... Nej, det är Stax som får lasta in, men Lulle kan trada. Nu får vi se då vad man kan hitta på här. Ja, den känns inte som att den landar helt korrekt heller. Men man kommer pressa upp i alla fall. Lulle blir tradad här, men blir blockad. Men man plockar bort spelaren som tradar honom. Och nu är det bara Voi kvar. I en MV2 kommer att gå ner av drop. Nej, drop är benattackens. Och det blir en sjätte runda där för Missfire. Nu kommer faktiskt Bailando kunna köpa upp sig även om man tappar den rundan. Man hade ju bra med pengar. Så det är ju snyggt. Voi plockar faktiskt en spelare här på mid. Stax blockar i Lassi. Ja, han bärnad på korta. Blir träffad en gång här av Voi. Man vet den i window också. KS plockar Bunja. Dorp borde veta att tacka så här. Få bort honom. Och nu är bara anbärnad kvar. I en MV5. Anbärnad kan ha plocka Voi. Men Stax kan plocka en Bernard och det blir en 10 runda för Bailando. Det är en jämn match, men det känns som Bailando är lite bättre möjligtvis än Missfire här. Vi får se vad som händer. Tech paus. Frågan var ju, problemet. Varför funkar det inte? Eller vad är det som inte funkar? Ja, vi bara väntar på att matchen ska komma igång igen. Det är lite tekniska problem som ni kan se. Och Lulle är försvunnen. Det verkar som vi började igen. Ja, runda nummer 17. Vi ska se här vad lagen kan tänka sig göra. Det är ju trots allt en echo här ifrån Missfires håll. De måste spara sina pengar så att man inte går upp till 12 runder. Oj, Bunja blir inte träffad av Stax här. Han hade ju världens fördel, men och världens möjlighet, men den sitter bara inte.
har ju blivit uppboostad. Bliddock plockar attackens. Blandfärs plockar Lulle. Och det är en 5-2. Unbannad sitter ju här inne i ladroom. Oj, vad gör han? Ja, riktigt bra fråga. Han blev basically teamkillad där strax. Men det kommer bli en 11 minuter till Bylon då. Det där var väldigt intressant alltså. Börja spraya sina teammates. Och så blir det nog... vad heter han? Jag vet inte vad det var som hoppade upp ens. Kanske var blandfärs eller något. I alla fall. Han blev ju rädd när han vände, han vände på sig. Ja, säkert. Så var det säkert. Det var så bara väldigt roligt ut. Ja, en extremt viktig runda för Misfire. Om de tappar den här så är det troligtvis torsk, så att de behöver vinna den här. Se här nu då, vad man kan göra. Lulle. Lockedorp. Underläge här för Bailando. Det är viktigt att de vinner den här också. För då har de en väldigt, väldigt god chans att kunna stänga. Vi lastar plocka två stycken här bara strax. Och KS kvar. Oj, det är boosten. KS får en av dem i alla fall. Men Lulle plockar stack, så det kommer bli en sjunde runda till Misfire. Pengarna är riktigt kassa här för Bailando faktiskt. Eller jag skojar bara. Det var bara Avoy som inte hade några pengar alls. Okej. Okay. Ja, Avoy kan ju nästan få dropp här. Så kan man köpa fullt. Så gud som pengarna var extremt mycket sämre. För jag kollade på Avoy först. Men det var extremt mycket bättre än vad det såg ut. Nej, man droppar inte Avoy AK. KS hade ju möjligheten att droppa han än. Men ja. Herregud vad det är team damage det här. Under den här matchen. Ja, man ser mig in. Nu spekar det inte helt snyggt. Nu får vi se då. Man kommer röra sig mot korta. Han bärnad. Blockar KS. Bonja hjälper till. Plockar blandfärs. Och nu är den 4-2. Lulle plockar strax. Nu är det bara Dorpy kvar. Eller Dorp menar jag. Dorp. Varför säger jag Dorpy? Jag har ingen aning. Dorp. Spar i en över 2. Har... ja, har vi typ tiden på sin sida, men måste upp i apps och hämta bomben. Det här kommer bli jobbigt dock. Det här kommer inte bli enkelt. Mm. Torp kan nog lösa den här om man har tur och lite flyt, men ja, känns inte supersannolikt just nu. Nej, det händer inte. Lulle plockar Dorp och det blir en blir 8-11. 8 runder till Misfire, 11 till Bailando. Bailando kommer nu och köra Echo, eller? Alltså jag förstår inte med de här köpen alltså. Nu har man dåligt med ekonomi. Och då köper Dorp AK och KS AK. Ska man springa runt utan vapen då eller? Nej, jag vet faktiskt inte. Men antar att man har en plan här. Man vill bara få den här 12:e rundan. Antar jag. Det kan nog kosta dem matchen när man köper så här konstigt. Jag antar att de vill maximera köprundorna på något sätt, men det känns inte som det här är det mest effektiva sättet att göra det på.
både Unbannad och Tackens på B-sajten här. Ja, Tackens plockar den första. Tackens plockar tre stycken faktiskt här från Yale. Ja, får inte en fjärde men tar rejält mycket damage på KS. Ja, där var ju plockar Ilasi och det är en 2-2. Jag spelar den på korta dock, det har man ingen aning om. Man kollar inte ryggen heller. Ja, titta, Lulle plockar av Oj. Kan ha bort Lulle. Det gör han faktiskt. Får jag support honom. Och det gör den även. Nej, KS är väldigt nära på klatscharen där. Men Bonja plockar KS. Och det kommer bli en nionde runda för Misfire. Man har fått fyra var den här halvan. Så att det är fortsatt jämnt. Mycket fortsatt jämnt. Båda lagen. KS springer först, kommer att gå ner. Unbannad plockar Blandfärs, strax plockar Tackens, men det är en MV4 nu. Och vi måste kunna klatscha där och det kommer nog inte hända. Det gör det heller. Det blir en 10 där för Misfire. Ja, jobbigt läge för Bailando. Man har det dåligt ekonomiskt och man måste ju halvköpa här då man har full oss bonusens runda. Det finns ju risk eller en chans här för övertid. Lulle plockar strax. Ser ut som att Bailando-spelarna kommer röra sig in mot A. Avoy först i ledet kommer att gå ner. Eller han kommer inte gå ner men hans teamet Blandfärs kommer att gå ner. Och Dorp. KS ensam kvar i en MV4. Men Digel kommer att gå ner och det kommer bli 11-11. KS blockar den, blir tradad. Man kommer att se in mot site här. Blandfärs plockar den med Lulle. Det är en 3-4. Avoy plockar Ilasi. Ilasi kan plocka strax innan dock. Och det är en 3-2. Avoy springer. Alltså jag vet inte hur han lyckas överleva. Gång på gång på gång. Men på något sätt lyckas han göra det. Bomben kommer att plantas. Avoy. Ja, positionen är väl inte helt optimal kanske. Eller? Man plantat för, måste planta vid boxen där. Vi ser att ja, man har plantat för en short. Eller för en konne. Ja, titta. Han bärnar ensam kvar. Och Avoy plockar honom. Det kommer bli en 12:e runda här. Om inte Bailando vinner den här runden så drar vi till övertid. Då hinner jag inte få någon paus. Så vi får hoppas att nästan att man kan stänga. Jag hinner inte ens andas i mellan matcherna, men det är okej. Övertid är ju faktiskt, matcher som gått övertid är ju faktiskt bättre matcher än de som inte gått övertid för det mesta. Men ja. Rup kommer gå fram här på site, kommer spraya rätt mycket på Bonja, men Bonja lyckas överleva med 15 AP. Man har inte varit helt effektiv med att ta den här B-sajten. Men man försöker ännu en gång. Blandfärs plockar han Bernhard. Oj. Man nejdar sig själv. Blandfärs plockar Tackens. Det är 2-2. Stax kommer på kort där. De vet inte att han är här än.
AWP missar. Stax får springa. Stax får inte pika fönstret nu. Man dubbelmollar. Ja, Blanche vill inte pika här alltså. Ja, svår klatsch faktiskt här för Lulle, även om både Blanfors och Stax är låga. Men titta, Stax lyckas faktiskt inte få ner Lulle. Och det är Blanfors mot Lulle nu då. Lulle har plockat upp en M4. Och titta, Blanfors stänger kartan. 13-11. Ja, riktigt snyggt ifrån... från Blanfors där, som lyckas stänga den kartan. Det var ju tight, det kan man ju lätt säga, men jag tycker ändå att Bailando förtjänade den kartvinsten i alla fall. Nästa karta, det blev bara en random match. Vi skulle kolla på E-Town mot Bugga med kameror nu. Ja, det gör det. Vi ska göra så här. I alla fall, nu ser ni inte mig, men vi får ta en liten paus och sen så får jag se om den har fixat sig. I alla fall, vi syns här om ett par minuter.